foran guttas vanskelige 3 mil. I går var det ille, men idag är det för enkelt. Det är ju inte någon problem idag. Vad betyder detta att det är så enkelt att det kan bli väldigt tätt? Nej, skillet blir nog likväl. Löpa är ju går ju för väl lätt här, men den är ganska flat, men lätt på ingen måte, så blir det nog stora skillet här. Hur blir löptopplägget ditt? Nej, vi får gå ut och det vi klarar att öka det vart, så får vi se om vi håller. Den vanliga uppskriften. Ja. För denne 3 mila, det är en sprintdistans efter vart blivit. Ja, öppningsvart har ligger mycket tillbaka för det vi måste gå ut på 5 kilometer. Det är bara om vi gör och håller. Med Gunde borte så är det många så kallade experter som menar att detta världsmästerskapet kommer att stå mellan ett par russere och ett par norrmän. Ja, man kan väl se det så lite hastigt, men vi ska komma ihåg att det finns fler svenskar också. Vi har Mogren och Majbäck som jag tror kan vara farlig då. Men realistiskt så är det inte mer än en 4-5 man som kan vinna denna 3 mila. Egentligen inte. Det är som jag ser det också. Vill du bli överraskad om det skulle komma en ny Walter Demul, en ny Franco Nones och så vidare? Ja, då blir jag faktiskt lite överraskad. Det är jag, för om man tittar tillbaka på de resultat som har varit i världscupen i år, så är det ju som du säger, kanske bara en 4-6 stycken som kan vinna. Är det väldigt viktigt ändeligen snart att bryta denna barriären vi har haft när det gäller 3 mila? Ja, det är ju min förhoppning. Det skulle ju smaka väldigt bra med en vinst på 3 mila. Och så klö svenskarna samtidigt? Givetvis. Ja, det är klart jag går och drömmer lite av oss med alla andra, men akkurat placering och sånt, det tror jag ska hålla för mig själv. Det är klart, realistiskt sett så har inte jag nog på pallen. Då ska jag övergå mig själv fullständigt, men det kan ju ske. Men är det inte dagen du kan göra det? Jo, det är det ju, men vi får se. Bland de 10 bästa så är jag gott förnöjd. Det var den sista generalprövan. Sitter lite snö under? Ja, jag ska göra det. Ja, sånt som det har varit idag så är det väl överhovudet inte några problem med smöring? Nej, något problem är väl inte, men det kan vara lite vanskligt att få ut och sitta då, för det är ganska skarpt ute här, så det är lite lätt för att det går runt där då. Så man måste ha skicklig med underlag i bånd. Betyder detta att nyanserna på 3 mila kan ge utslag? Ja, lite små nyanser kan det vara. Det är lite att miste lite fäste här, och gör du det med lite små glatt så är det fort att gå så stiv, och du vill inte aldrig så mjuk som du borde vara, så det kan vara små nyanser som spelar in. Nå er det mange som har snakket om, Pål Gunnar, at det er flatt her i Lahti. Men det vi vet, det er jo at det er en av de tøffeste 3-mils-traséer som finnes. Ja, det er det som regel alle sammen, hører jeg. Så sammen med konen så er det tøffest. Men det er klart at løypa er flatt, og er det flatt så er det med lite kvile, så løypa er knallhard den. Det er ingen tvil. Hvilke refleksjoner gjorde du deg da du hørte at Gunde er borte? Ja, ikke noe mer refleksjoner enn jeg hørte at det prokurorer om vi ikke skal gå. Hvor mange er det som kan vinne denne 5 mila? Nei, det er vel kanskje ikke så veldig mange som kan vinne, men det kommer alltid overraskelser i VM og sånn, så regner jeg med deg, så kan det fort være 15 stykker. Du, nå er det veldig mange som går og snakker om hvem vinner, og spenningen er til å ta og føle på. Hvordan er det med dere? Gleder dere dere, eller er denne spenningen så stor i kroppen at det nesten er vondt? Nei, for min egen del så har jeg ikke gått mer spenning nå egentlig enn jeg har for et annet World Cup-renn. Vi har dette en jobb å gjøre med, som alle andre renn, så for oss så er det ikke noe mer prat nå enn det ellers. Då säger vi välkommen till våra 3-milsgäster. Thomas Wassberg, regerande världsmästare, och Odd Martinsen, sölv i OL 1968. Och Bera har ingen nummer. Och nummer 52, Vegard Ulvang. Och start nummer 74, Pål Gunnar Mikkels plass. Tror vi att någon av dessa kan kalla sig världsmästare efter löp i morgon? Etter det jeg sa i stad, så tror jeg på det. Vi har 4 bra løpere, og vi har 2 som absolutt har medaljesjanser. Er 3 mila en spesielt vanskelig distanse å gå? Dere? Ja, hva tror du, Eva-Lena? Ja, det er vel en
cirka 10 grader, skulle jag tro. I skogen alltså så är det väl lite varmare och skönare i solen, men snön är kall. Ja, snön är kall så att det kommer inte att vara några stora vallningsproblem idag heller. Är det här vad man kallar perfekta förutsättningar för en 3-mil? Ja, det kan man säga. Det kan inte bli bättre. Ska ni spekulera lite då vad vi ska vänta oss när vi nu sätter oss till ro här om någon minut och titta på tävlingarna och lyssna till er? Ja, om man tittar på historien när det gäller 30 kilometer så domineras den ju av Sovjet, Finland och Sverige. Och på senare tid väldigt mycket av Sovjet och Sverige. Tror du det blir så igen, Eva-Lena? Vi får väl hoppas det. Nu har vi ju drabbats av en liten jobbspost här när Gunde inte kan ställa upp idag. Men jag tror samtidigt att han gör klokt i att inte åka idag när det är så här pass kallt och han har varit lite sjuk. Det är ingenting som har spridit sig i truppen? Nej. Alla övriga verkar vara friska så att det är inga problem. Och Gunde kommer säkert att åka på måndag. Så det är nog inga problem. Ja, då sitter vi i studion i Göteborg allihop här och håller tummarna. Det är Orup, det är Kristin, det är John, det är Charlotte och det är jag. Och så tackar vi er för att ni ville medverka. Och så lämnar vi då både bild och ljud till er i Lahtis. Tack så mycket. Mm. Hej och all lycka från Göteborg. Tack. Ser ni nu en bild från den första mellantidsposition ni kommer att få vid 1,6 kilometer, precis som igår. Men den ska vi väl mer ha som en liten, kanske lite mer som en kuriositet idag, Eva-Lena. 1,6 kilometer säger inte så mycket på en 3-mil som det gör på en 10 kilometers lopp. Nej, det gör det inte. Det är mer en indikation på hur det kommer att gå. Men det är många som kommer att köra med taktik idag så att många går utlöst och många kanske inte gör det. Det här stället vid 7,5 och 22,5 kilometer säger, kommer väl att vara viktigare och säga betydligt mer. Oh ja, den kommer att vara en viktig punkt för oss idag. De svenskar som åker idag är Thomas Eriksson med nummer 16, Torgny Mogren med nummer 33, Christer Majbäck med 58 och Jan Ottosson med 75. Förste man ska alldeles strax ge sig iväg, Bertram Seidel ifrån DDR. Jag undrar ja, om vi ska passa på att lämna ordet en liten stund ner till Christer Ulfbåge som står nere i målfållan och som har lite färska nyheter när det gäller Gunde Svan och Jan Boklöv och de andra som har varit kraftiga. Christer, hur är det med dem? Ja, jag har varit på den svenska presskonferensen tidigt idag på morgonen och där berättade då den svenska läkaren Peter Hemmingsson att Gunde Svan blir allt bättre och bättre. Och kanske till och med kunde ha kört idag, men det hade nog varit dumt. Å andra sidan, han ska spara sig för 15 kilometer på måndag. Gunde har ju inte haft någon feber och i och med det tror Hemmingsson att det inte ska vara någon större fara med Gundes form. I och för sig säger han, slänger han in en brasklapp och menar att det kan ta någon tävlingsdag innan han är tillbaka i toppform. Vi får se. Henrik Forsberg ligger ju hemma och har varit krasslig men också på bättringsvägen och förhoppningsvis är han på plats i Lahtis i början av nästa vecka. Detta om sjukdomsläget. Ja, det vill säga, vi har ju Janne Boklöv, ni vet, han som har punkterat trumhinnan. Han är uppe i hopptornet. Backhopparna håller på att träna för fullt och Janne gjorde alldeles nyss ett hopp och landade förbi 100 meters markeringen. Det är så långt jag kan se från min position, men det var ett ganska bra hopp han gjorde, så att det är nu ingen större fara med Janne. Han fick förresten fråga på presskonferensen om hur han känner sig på tävlingsdagen och då berättade han om att han ska köra med nya skidor idag på träningen. Och då var det någon av journalisterna, han är ganska rolig den här Boklöv, som frågade om kan du förklara för oss vanliga dödliga vad betyder det med de här nya skidorna? Färgen, säger Boklöv, och det blev ett allmänt skratt. Det är rena showen, de här presskonferenserna med Jan Boklöv. Ja, han talar ju, vad ska vi säga, i rubrikform. Ja. Väldigt rolig, och han verkar också väldigt förhoppningsfull inför morgondagen.
Ska vi också, Christer, berätta vilka flickor som kör 10 km fritt imorgon, det är bestämt? Ja, det är bestämt. Anna-Lena Fritsson kommer direkt från Vålådalen, har ju tränat helt med sikte på att köra fristil, så hon kör 10 km fritt imorgon. Liz Frost, Sollefteåflickan, går också in i laget. Och kvar från 10 km igår är Karin Svingstedt och naturligtvis Billa Westin. Westin som tyckte idag att det ska bli kul nu att få ta sig an den fria stilen. Hon, det är uppenbarligen så att hon trivs bättre där. Och på presskonferensen kom också fram att det går ett rykte om att de finska skidåkarna har lyckats ta fram en ny slags kallvalla. Om detta är sant eller inte, det vet vi inte än. Men vi ska försöka få fram uppgifter om så är fallet. Det var ju ingen tvekan om, det vet vi väl redan också, att finskorna hade ett otroligt lid igår. Ja, de gjorde mätningar ute på banan och de fyra tjejerna från Finland stod i särklass när det gällde glidet. Vad tror du då, Eva-Lena, att de finska herrarna ska kunna göra? Här ger sig den första finländaren iväg här i Laukanen. Ja, vi får väl se om de har blivit inspirerade av tjejernas framfart igår. Och de har inte visat något speciellt tidigare på säsongen. Så att det ska bli kul att se om de har hittat formen ut i VM. De har ju rent av gått riktigt, riktigt uselt. Det är faktiskt ingen överdrift att säga i världscuptävlingarna. Nej, det är ingen överdrift att säga. De har ju legat mellan 50 och 70 på alla världscuptävlingar de har åkt nästan. Och vi får väl se om de har lyckats att hitta formen. Det är ju samma mönster som tjejerna har haft, legat lite längre ner på världscuptävlingarna för att sen då smälla till som de gjorde igår. Vi får väl se om det blir likadant för herrarna. Den som man väl kan tro mest på i så fall av de finländska herrarna är väl Harri Kirvisniemi. Ja, det får man väl säga att han är Finlands stora hopp idag och efter Maja-Lisas framgång igår så är han säkert inspirerad idag. Geir Holte på startlinjen. Norrmännen har aldrig vunnit ett guld på 30 km i ett stort mästerskap, märkligt nog. Ska det kunna ske idag? Det kan ske idag. De har ju Vegard Ulvang och Paul Gunnar Mikkelsplats framför allt som kan blanda sig i toppstriden. Geir Holte hör knappast till de största favoriterna. Här kommer ett relativt nytt, i varje fall på seniornivå, nytt namn från Italien, Silvio Fauner. Ja, de här italienarna, de är ju alltid farliga. De kan dyka upp som gubben i lådan när man minst anar det. Och den här killen har åkt bra på junior-VM de senaste åren. Han är ung. Han är en coming man i det italienska laget. Italienarna som i övrigt har Ploner, Alvarello och Polvara. Här kommer första sovjetiske åkare. En debutant i såna här sammanhang, Mikhail Botvinov. Ja, det är en ny, ung, rysk kille. Han var 6-8 på junior-VM 1987. I år har han inga större placeringar på världscupen. Han har inte någon, kan man väl säga. Han måste ha åkt bra på de sovjetiska mästerskapen nu, det sist på sista tiden, för att överhuvudtaget kunna ta en plats i laget. Men det är väl så när det gäller de sovjetiska herrarna att de har inte samma bredd på sin topp som de har på damsidan. De har Prokhorov och Smirnov och Devyatyarov som är etablerade och som är guldmedaljkandidater allihopa. Men sen har man en känsla av att det är ett litet hopp till nästa. Mm, det är riktigt. De har en gruppering i landslaget kan man säga på en 2-3 åkare i toppen och sen kommer resten lite grann bakom. Men ryssar är ryssar och vi ska inte ta bort dem än. Dithelm ifrån Schweiz ger sig iväg. Eva-Lena, vad säger vi om banan? Så här går det förresten till att märka ett par skidor. Det är Thomas Eriksson som får sitt startnummer skrivet på skidorna. Man får alltså inte byta någon skid. Nej, det får man inte göra. Det kom ju en ny regel för några år sedan att man är tvungen att åka i mål på samma skidor som man startar med. Banan, Eva-Lena, vad säger vi om den? Ja, banan idag är som tjejernas var igår, plus 5 km längst bort. Det är likadant som på flickornas bana. Den är ganska flack. Långa flacka partier där det gäller att jobba och ligga i. Det är inte så mycket höjdmeter. Det är inte så mycket upp och ner. Det är, kan man säga, gammaldags skidåkning på den här banan. Många tycker att den är i lättaste laget. Jag vet att bland annat Christer Majbäck sa på den svenska presskonferensen att han hade velat ha lite mer upp och ner. Och även Paul Gunnar Mikkelsplass gynnas nog inte av den här banan, men han kommer säkert åka bra ändå. En armstark herre som Smirnov kanske går bra här. Ja, det är inte alls omöjligt. Här kommer nu Tjeckoslovakiens Pavel
bänts upp till 1,6 kilometer. Det är inte han som ligger först i spåret utan den som ligger strax bakom. Och då får vi ett riktmärke för fortsatta tävlingar, för de tjeckoslovakiska åkarna är bra. Ja, de har kommit starkt den här säsongen och hållit sig på placeringar kring 10 i världscupen på alla tävlingar. Och det är inte bara en, utan de har en 4-5 stycken som har placerat sig bra. Just Bent har för övrigt gått bäst i den fria stilen. Här kommer då Laukkanen. Samtidigt som Thomas Eriksson står på startlinjen. Ja, när det gäller Thomas så får vi hoppas att han får till det nu på den här tävlingen. Han har haft lite svårt att komma igång på tävlingarna i år. Det känns bra på träning, men på tävling så går det inte riktigt som han vill. Vi får hoppas att det lossnar idag. Får jag hoppa in lite grann? Visst. Jag snackade kort med Thomas före start och han såg väldigt positivt fram emot den här tävlingen och menade att det här är ju en bana som passar mig perfekt. Både till utseende och att det är lite köldgrader och att det är riktigt vinterföre så att säga. Han passar ju utmärkt i den här terrängen, Thomas. Ja, han var full av hopp inför vad som komma skall. Ja, Thomas tillhör ju den kategorin skidåkare som åker skidor på det gamla sättet bäst. Han åker fint och lugnt, det kan vi se nu när han går ut i stadion. Och jag tror som du, Christer, att det här är en bana och ett före som passar Thomas. Och det här är ju hans paraddistans kan man säga. Han var ju VM-mästare redan 1982 på den här distansen. Geir Holte på väg upp mot 1,6 kommer inte att klara bästa tid. Kommer att vara några sekunder efter Laukkanen som är bäst där så här långt. Vi avrundar väl det till 4.41, men då går Fauner betydligt bättre. Här kommer vi att få en ny bästa tid vid 1,6. Fauner startar optimistiskt. Ja, får se om det håller ända hem. Det kommer att kännas kanske den hårda öppningsfarten på slutet sen. Vi får väl se. Här kanske kommer bli så att en och annan åkare kommer att, eller att flera åkare kommer att så småningom att få sällskap under banan. Och det kan, sådant också kan bli avgörande för placeringen här så småningom. Ja visst, det finns ju åkare som är mycket bra på att hänga andra åkare. Så kommer de ju i ett bra sällskap så kan de dras fram till en bra placering. Botvinov når inte heller riktigt Fauners tid. Det är faktiskt 11 sekunder efter, ganska mycket. Ja, det är ganska mycket på 1,6 kilometer. Men som sagt, han kanske har den taktiken att han ska gå ut lugnt för att åka ända hem så att säga. Och kunna ligga på hela vägen. Och vad säger vi om den här killen då? Diethelm från Schweiz. Ja, det var 422. En hård öppning. Det är jag lite tveksam om det håller ända hem. Han har vi inte hört talas om tidigare i vinter. Här ger sig Giuseppe Ploner, den italienske mästaren på 30 km klassiskt i väg. Ja, det är en kille som har varit med mycket de sista åren och han är också en sån här gubbe i lådan som kan smälla till när man minst anar det. Man brukar ju säga, generalisera lite grann om de kontinentala åkarna och säga att de är bäst i fristil, men italienarna har många som kan åka klassiskt. Ja, de har ett komplett lag kan man säga i både fristil och klassiskt. Det ska bli intressant att se dem på stafetten. Vi har ju åkare som Detzolt och Silvano Barco som finns här men som inte åker. Och även Giorgio Vanzetta. Och Vanzetta, ja. Samma sak med de italienska herrarna som är damerna. De har kommit starkt de sista åren. Thomas Eriksson ska vi inte ha vid 1,6 förrän om en minut ungefär. Eller gärna lite tidigare. Ja, han får komma så fort han vill. Näste finländare är Joas Sarkinen på startlinjen. Det är en debutant. Ja, det är ett nytt namn för mig. Han har jag aldrig sett tidigare. Debuterar sent. Han är 26 år. Och har alltså precis som de andra finländerna egentligen inte visat någonting. Nej. Hittills under säsongen. Nej, inte någonting. Här kommer nu Thomas Eriksson och han kommer att komma på en ganska bra tid.
står inte Dithelm och väl inte heller Fauner, men går nog in som trea. Ja, det är en bra öppning av Thomas. 4.29 skriver vi på Thomas. Det är ut att ha bra fäste under skidorna, så vi får hoppas att den svenska vallningen håller ända hem idag. Att vallan sitter kvar. Jag skulle tro att de har grundvax under skidorna och kallvalla över för att vallan ska sitta kvar i 3 mil. Det slits, det är skarpt ute i spåret. Det är hårda iskristaller som sliter vallan. Lubos Buchta från Tjeckoslovakien. Ett nytt namn för oss också det, men han blev mästare i Tjeckoslovakien, den här killen. Det är imponerande att han lyckades slå de andra tjeckerna. Och han var också nia på en världskupptävling i Kavgolovo. Det är mycket bra gjort. Sasaki ifrån Japan. Inte något toppnamn direkt, men japanerna är ganska skapliga skidåkare. De är inga blåbär i alla fall. Nej, det kan man inte säga. Vi har ju haft flera som har legat i Sverige och tränat och varit på de svenska skidgymnasierna en del. Och väl tydligen lärt sig ganska mycket. Jag är alltså fortfarande Dithelm ifrån Schweiz med bästa tid i 1,6 kilometer när 17 åkare har passerat där uppe. Thomas Eriksson, tredje bästa tid, 7 sekunder efter. Men som sagt, 1,6 ska man inte fästa för mycket avseende vid, men det visar kanske om någon är så där riktigt på bettet från början i alla fall. Ja, då är ju bra att vara med från början där och inte ha för mycket tid att ta in på slutet. Det är svårt. Det är rent psykiskt så är det jobbigt. Det var Thomas Wassberg som kunde göra sånt på sin tid. Ja, han var ju lite speciell. Han kunde ju ligga 20-25 efter halva loppet och sen komma och slå till och vinna. Han hade ju kunnat åka här idag förresten om han hade velat. Ja, han vann ju för 2 år sedan i Oberstdorf, 30 kilometer där nere, och har på grund av det en friplats. Och den är personlig, så att han hade kunnat ställa upp, men han har valt att inte göra det. Här väntar vi nu på nästa italienare, på Ploner, som inte når in bland de bästa. Han kommer väl att landa någonstans kring 4.40 eller strax under. 4.39. Tionde så här långt. Banan går uppför här nu till cirka 2,5 kilometer för att sen komma ut på en sån här ett flakt parti bort till 5 kilometer. Så att det är ganska jobbigt här i början. Huidge Fabregas ifrån Spanien startar och om en minut har vi Torgny Mogren. Får jag hoppa in igen? Välkommen. Kort pratstund med Torgny som säger att han, det känns som han är på ordentlig uppgång, men att han tror att han efter ett par 3 kilometer av loppet, då vet han exakt var han ligger någonstans, om han har någonting med täten att göra eller inte. Så att indikationen kanske blir bra på 1,6 på hur han kommer att gå det här loppet. Ja, det blir intressant att se. Torgny har ju annars haft just 30 kilometer som den distans där det väldigt sällan fungerar för honom. Ja, han har lite svårt i öppningsdistansen på de stora mästerskapen. Vi får hoppas att det släpper idag och att han kan få till det. Han har ju haft otur på alla stora mästerskap och varit sjuk innan. Men vi får hoppas att han får till det idag. Sarkinen är väl med uppe vid 1,6 med 4.25, näst bästa tid så här långt. Torgny Mogren ger sig iväg. Han har i alla fall gjort en mycket bra 3 mil i år. VM-testet i Borlänge. Ja, det håller han ju själv för sin bästa, bland de bästa tävlingarna han har gjort överhuvudtaget i år. Och jag var själv på plats och såg han, och det var imponerande att se han då strax efter nyår i Borlänge. Han åkte fruktansvärt fort då. Västtysken Dotzler. 4.29. Han är bra med. Det är alltså som Thomas Eriksson hade där uppe. Och här ser vi då Torgny, som alltså har varit sjuk och som hade tänkt stå över den här distansen, men som nu, inte minst därför att Gunde Svan då inte kunde vara med, nu ställer upp. Bucht
Malta, Tjeckoslovakien, går också in där i trakten av Thomas Eriksson. Lite bättre till och med. Nu är de ganska många som ligger där kring 4.25 ungefär. Och det kommer säkert att komma flera till. Det kommer inte att skilja så mycket på de 10-20 bästa åkarna där uppe. Nej. Lite intressanta dueller i startfältet har vi efterhand här. Vi har 57 Smirnoff, 58 Majbäck och 59 Bauroth till exempel. Där kan det ju bli klappjakt. Ja, det kan det verkligen bli. Och vi får hoppas att Christer kan få syn på Smirnoff och få häng på honom. Vi har bland de väldigt långt bak i fältet 73 Bellman, 74 Mikkelsplass och 75 Ottosson. Ottosson har ett väldigt bra utgångsläge. Otto har ett, som sagt, ett mycket bra utgångsläge idag, och han har enbart en check efter sig, Martin Petrasek, som kan hota honom bakifrån. Men annars har han koll på hela fältet. Och det vore roligt om Otto fick lyckas idag. Han har haft lite svårt att få till det i de stora mästerskapen han också. Han har alltid åkt bra på SM för att sen misslyckas lite grann på de stora mästerskapen. Han är värd en medalj. Han har varit med på alla OS och VM sedan 1980. Så att han är väl värd en framgång idag. Här kommer vi att få en bra tid. Den näst bästa på Alois Schwarz från Österrike, 4.24. De mellaneuropeiska åkarna öppnar hårt idag. Nu startar också Terje Langli från Norge. En kille som ligger femma totalt i världscupen. Har gjort många bra resultat i år. Framförallt har han varit jämn. Han var sexa på den här distansen förra gången det var VM. Så han kan åka bra. Han var tvåa på norska mästerskapen. Och snart har Mogren varit ute i 3 minuter. Dröjer alltså ännu en liten stund innan vi ska ha honom. Schweiz och Österrike är i topp än så länge. Vid 1,6 är ju lite överraskande. Ja, det måste man säga. Och framförallt de namnen, Dietelm och Schwarz, de har du aldrig jag sett tidigare. Så jag tror att de är debutanter i stora mästerskap. Och en del hyfsade åkare är ju rätt så långt efter. Botvinov till exempel då, 15 sekunder efter. Ja, det är ganska mycket på 1,6 kilometer. Och Kloner 17 efter. Mm. Men jag tror att den här Dietelm och Schwarz, de kommer inte att ligga så här högt upp lite senare i loppet. Lautner ifrån DDR gav sig iväg, och Enderstad ifrån USA på startlinjen. Och Mogren har strax varit ute i 4 minuter, och nu vill vi snart se en bild från 1,6. Torgny, har jag haft svårt att få till det just i klassisk stil. Han har haft svårt att hitta de rätta skidorna, men det här kommer att bli en skaplig tid. Ja, det här ser bra ut för många. Han är ju inte en sån som klappar igenom på en 3 mil, utan han får inte åka ända hem. Så att det här ser bra ut. Ja, här är han ju fint med. Jag tror att han känner sig lite grann för de här första 3 kilometerna som Christer sa att han hade sagt till honom. Och känns det bra då, så kommer han säkert att köra för fullt. Han går alltid in en knapp sekund före Thomas Eriksson där. Ja, men det är ju roligt att han är med i alla fall. Det såg väl lugnt och avspänt ut. Ja, han åkte fint och rytmiskt. Så att han stressade ingenting, så att det såg bra ut. Röski från Argentina. Ganska snart så börjar det dra ihop sig och komma kvalificerade åkare ganska tätt. Startnumren från 47 Prokoror och 48 Svanda, 52 Ulvang och 53 Karvonen till exempel. Och sen kommer omslag idag. Nu börjar det att hitta till ordentligt.
Thomas ifrån Frankrike. Vi väntar på Langli så småningom upp till 1,6, men det ska dröja en minut till. Sen kommer Prokhororov och det blir väldigt spännande att se. Ja, han är ju regerande mästare från i fjol under OS där han åkte imponerande. I år har han väl inte presterat något speciellt att komma med, men vi känner ju ryssarna som bra till de stora mästerskapen. Även om de prioriterar OS före VM så tror jag säkert att han är i bra form under VM också. Han var bland annat fyra i världsutställningen i Kavolov. Det är väl det bästa han har gjort hittills under säsongen. Langli kommer att vara en bit efter vid 1,6. Bara han en liten bit i märket. 4.32 kan vi kalla det där. Då är han, ja, han är några sekunder efter Eriksson och Moglen, ja, där. Men det är ganska marginellt. Ja, det är... Inga tidsmarginaler som behöver betyda någonting för fortsättningen. Det är viktigt i ett tremilslopp att man kommer in i rätt rytm från början. Och de känner sig säkert lite grann för. Så att en 2-3-4 sekunder så här i början, det spelar ingen roll i slutändan. Här ser vi nu Prokhororov. Ja, han, det ser imponerande ut. Han åker skidor väldigt fint. Han åker bra rent tekniskt. Han betraktades som en fristilspecialist, men han har faktiskt gjort sina bästa resultat internationellt i varje fall i den klassiska stilen. Ja. DDR Lautner. Den Lautner. Ett obekant namn för oss också. Ja. 4.28. Men som sagt, de här uppstickarnas tider... Och vi ser här så småningom vad de är värda. Det är alltså Dieteln och Schwarz i täten vid 1,6. Det är tre nya namn kan man säga som ligger på placeringarna 1-3 vid 1,6. Det är namn som jag med stor säkerhet kan säga inte har åkt någon stor mästerskap innan. Andy Grünenfelder startar. Nummer 50. Han är väl mera känd som långloppsspecialist och mer specialist på den fria stilen än på den klassiska, men han kan slå till även idag, det är mycket möjligt. Men är nog här framförallt för att åka fem mil. Ja, precis. Nu ska vi se, nu börjar det bli intressant för nu kommer Pavel Bents upp till 7,5 kilometers passeringen. Och Laukkanen, som har åkt ännu bättre än Bents, är den vi får följa istället. Vi såg Bent först, men Laukkanen har helt klart tagit in på honom, har ögonkontakt med honom nu. Ja. Och nu startar Vegard Ulvan från Norge, det är en av de stora favoriterna idag. Vegard Ulvan, ja. Han ligger trea totalt i världscupsammandraget. Och visat jämn och fin på. Vad bronsmedaljör i OS på 3 milen. Ja, var klockan kommer att stanna någonstans. 5.23.17 kan vi ju anteckna. Vi får se löparna ganska länge vid den här kontrollen. 23.04 avrundar vi till på Laukkanen. Och han tagit in 13 sekunder på Bent. Leder med 13 sekunder över Bent. Ja. Det skilde 2 sekunder mellan dem vid 1,6. Laukkanen har alltså gått avsevärt bättre på det mer lättåkta partiet. Och här har det redan blivit en liten, ett litet tåg där Fauner anför. Fauner som... öppnade ganska bra vid 1,6. De var några par sekunder före svenskarna där. Han har Geir Holte i släpptåg bland annat.
femte bästa tid vid 1,6. Det var 6 sekunder före Laukanen vid 1,6. Där vi ser åkarna här vid 7,5 så är de inne i banan. Kanske tyngsta parti. Det är en jobbig backe upp i många nivåer. Vanlig skidåkning om vartannat. En bra bit. 2.48 på Fauner som har åkt i fast Geir Holte som fanns med i den där tåget. Rokororo 4.30 vid 1,6. Då är han med i samma gäng som Mogren och Eriksson kan man säga. Just det. Och här kommer han som leder vid 1,6 för närvarande. Dietl von Schweiz upp till 7,5 km kontrollen. Nu startar Smirnoff. Och här, en av dagens storfavoriter, Smirnoff. Ja, det får man nog säga. Han hålls som storfavorit idag. Stakåkning borde ju passa den här mannen. Ja, han är urstark. Så det passar honom bra. Passar kanske mindre bra för Christer Majbäck. Ja, men Christer har visat en uppåtgående form nu på sistone och åkte bra på SM. Så att... Och han såg väldigt sammanbiten ut i morse. Jag var uppe vid de svenska vallaborden och jag vågade inte säga något till honom för då hade han... Vet jag inte vad han hade gjort. Han fortsätter att gå ganska bra här dit. Han har tappat 9 sekunder på Laukanen dit upp och det är inte speciellt mycket. Men jag tycker det ser ut att gå lite. Det är tungt för honom, skidorna släpper lite grann också. Vi får se om det är en rätt indikation. Holte har gått in på 23.19 där uppe för er som sitter med egna protokoll hemma. Här startar Holger Bauroth, också ett mycket intressant namn. Ja, det är en ny, ganska ung östtysk kille som har kommit fram på de sista åren. Han åkte bra på junior-VM när han var junior och i år har han varit trea på världscuptävlingen i Ovemesto över den här distansen och han var också femma på OS 50 km i fjol. Han var sjuk i början av säsongen och har inte kört särskilt mycket i världscup. Jag undrar om han rent av bara har kört den här tävlingen i Ovemesto där han alltså var trea. Ett intressant namn i alla fall. Nu får vi en bra tid vid 1,6 på Ulva. Ja, han har öppnat något bättre än Kärsson. Ja. Han är alltså 6 sekunder snabbare än Mogren ungefär. Nu har vi Thomas Eriksson uppe vid 7,5 km. Ja. Och han kommer att gå upp vid ledningen tror jag. Ja, en sekund. Då har Thomas gått snabbare än Fauner från 1,6 till 7,5. Han är den som har gått bäst hittills på det partiet av de som har passerat. Och ledning alltså för Thomas Eriksson med 22.46. Kan jag säga det här nerifrån att Smirnoff gick ut i ett rasande tempo och var snabbast i den första uppförsbacken när man lämnade stadion. Det ska bli intressant att se hans tid i 1,6 km. Om man håller det tempot dit upp så blir det en mycket bra tid. Karvonen hade 4.30 upp till 1,6, ungefär som svenskan alltså. Vi har totalt 78 åkare. Här Alex Stadlober, bästrikare, som brukar kunna göra hyggliga lopp då och då. Ja, framförallt de sista världsklassen har han nog mycket bra. Nu stiger jublet här in i stadion.
Harri Kirvisniemi. Familjen har en guldmedalj redan i detta VM. Det är väl lite tveksamt om det ska bli en till idag, men han kommer säkert att göra ett bra lopp, det tror jag. Han är också, åker bra i de två mästerskapen. Tre bronsmedaljer för tidigare. Förmodligen är han klart bäst av finländarna. Han är finländsk mästare och han har gjort en del skapliga lopp åtminstone under säsongen. Här kommer nu Smirnoff. Han kommer att gå in på en bra tid, men han kommer inte att gå in på bästa tid. Men han är med i gänget så att säga. 4.25 på Smirnoff. Då är han ju med, då är han 3-4 sekunder för Mogren och Thomas Eriksson där uppe. Ja, han har öppnat. I ett bra tempo. Då ska vi ha Majbäck där snart också. Ja, här kommer Christer. Också öppnat. Nog ungefär som de andra svenskarna skulle jag tro att det här kommer bli. Kanske aningen sämre. Det ser i alla fall ut som att svenskarna har bra fäste på skidorna idag. Ja, 4.30. De öppnar bra precis lika fort svenskarna. Ja, Botvin har gått in på tredje plats uppe vid 7,5 km på 22.53,2. Och Kloner 22.55,0. Fortfarande att Thomas Eriksson i ledningen med 22.46. Före Fauner 22.48 om vi avrundar. Nu har vi Sarkkinen, näste finländare på väg. Sarkkinen som fanns med ganska högt upp vid 1,6. 4.25 hade han där. Gubborna dyker han upp och han kommer ju att ha en bra mellantid. Han har 4 sekunder före Thomas Eriksson vid 1,6. Och han håller i stort det avståndet. Stort sett lika fort i 1,000. Det har de gjort. Han leder nu med 5 sekunder före Thomas Eriksson. Ny ledare alltså Joas Sarkkinen. När Devjatjärov, Mikhail Devjatjärov ger sig iväg. Ja, inga resultat att visa på i år. Däremot har han några gamla meriter som är imponerande. Han var OS-etta på 15 km i fjol, 4 på 30 km och på VM för 2 år sedan var han 3 på 15 km. Jag är ute med 6 km i Italien. Fauro tar 4.26 uppe vid 1,6 kan vi notera. Han är alltså väl med där. Och här kommer nu västtysken Bele på ny bästa tid. 4.20. Ja, men den här killen han har en förmåga att gå ut hårt i de flesta loppen för att sena dala. Han är väl mer känd som stafetternas ledare efter 150 meter. Alvarello, som startar minuten före honom, har 4.25, ska vi också anteckna. Han är också med. Väl med. Stefan Rodsver. 22.43, 7.5 kohdalla toiseksi. Hosta från Tjeckoslovakien, 22.49 vid 77.5. Han tappat lite grann på starten en bit upp. Han har tappat 8 sekunder från 1,6 upp. Vi såg Ove Bellman från DDR ge sig iväg. Också en kille kanske att räkna med idag. Ja, han är en av de duktiga DDR-åkarna som har varit med i många år och flera fina resultat. Kirvisniemi öppnar som svenskarna, 4.29. Huvudet är lite lätt och snett, Harry Kennemerke. Redan på början. Ja,
David de Souza. Sasaki, japanen, går in på 22.52 uppe vid 7.5. Det är ju tätt där uppe vid 7.5. Det är inte många sekunder som skiljer de allra bästa. Det är alltså Sarkinen i täten där uppe med 22.41. Dotsler 22.43,8, ja. Stefan Dotsler. Han har åkt snabbare än Sarkinen dit upp. 2 sekunder snabbare från 1,6. Nu har Ottosson startat också och stakar ut på stadion. Thomas Eriksson är trea vid 7,5 med 22.46 och en halv. Vi ska väl ganska snart ha Mogren där uppe. Han har varit ute strax i 22 minuter. Jag hoppas att det är han de ska ta in i bilden här nu. Ja, kommer han redan här så ligger han ju mycket bra till. Det bör vara Mogren vi väntar på där i kurvan. Här kommer han! Här kommer han! Och då är han ju också mycket fint med i loppet. Thomas Eriksson och han hade alltså ungefär samma tid vid 1,6. Han har åkt mycket bra mellan 1,6 och 7,5 här. Får nu. Leder med 13 sekunder över Sarkinen och med 18 över Thomas Eriksson. Han har gått mycket, mycket bra där, Mogren. Det ser lätt och fint ut och bra fäste på skidorna har han. 22-28. Ni hör de svenska ledarna hojta. Du leder här, du leder här. Kommer Devia Charo upp till 1,6. Han öppnar ju väldigt, väldigt beskedligt. Ja, det där blir jobbigt att ta igen till slutet för honom, det tror jag. Ja, det var faktiskt överraskande svagt. Ja, det måste man säga. Han är alltså 16 sekunder långsammare än Ulvang till exempel, för att jämföra med en annan av favoriterna. Det är mycket på drygt 4 minuters åkning. Lite konstig lista får man väl säga vid 1,6 km. Vi har 4 mellan europeer bland de 8 bästa. Och snart ska vi ha Bellman, Mikkelsplass och Ottosson upp hit. Och till 7,5 så småningom då Langli. Här kommer Langli, men han har som ni förstår en bra bit kvar till märket här. Här är alltså 7,2. Alltså 300 meter till han ska åka. Han är inte att kunna ta Mogrens tid. Han var 3 sekunder efter Torgny vid 1,6. Och det kommer att vara mer nu. Ja, det tror jag med. Och det är tydligt att Torgny har gått mycket starkt på den här biten av banan. Bellman har passerat på 4.25 med 1,6. Men Langley är bra med. Det tog inte så lång tid som vi trodde att åka den där biten. Nej, det var inte han. Förlåt. Han har kommit in i bilden. Här kommer han. Det är lite tyngre utgörelse. Ja, det ser ut att gå lite segare än vad det gjorde på morgonen. Otto leder vid 1,6 km. Janne Ottosson går in på exakt samma tid som Ben. Det var roligt. Ja. Så vi hoppas att det fortsätter i samma stil på Otto idag. För Ottosson är väl inte en sån där som brukar förriva sig heller? Han har ju rutin som sagt. Han har varit med på alla stora mästerskap på 1980, så han gör inget överilat. Det var riktigt, riktigt roligt.
Mikkels plats gick in på 4.29 kan vi konstatera där. Och vi är nästan klara då med 1,6. Då tror jag att Janne Ottosson snart har ögonkontakt med Paul Gunnar också. Så han startade ju 30 sekunder efter. Lautner från DDR. Kommer inte att få någon tid under 23 minuter inte. Den är ordentligt i form av Tony och Fisk. De låg på ungefär samma tid i 1,6. Så det är tydligt att Tony har åkt mycket, mycket starkt. Mogen har uppenbarligen åkt väldigt starkt mellan 7,5 eller mellan 1,6 och 7,5. Ja, det har han gjort. Det verkar som om Ottosson snabbt har gått in för att få rygg på Mikkels plats. Han tog 2 sekunder redan här inne på stadion på honom. Han du växt några ord med Otto förut? Nej, jag hann inte göra det. Men man ser ju tendensen på hans åkning. Och det är väl ganska klokt av Ottosson att försöka komma upp Mikkel som ju är en av favoriterna idag. Även om banan kanske inte passar honom 100%. Ja, det tror jag också. Det är, om inte annat så får ju Otto ett starkt psykologiskt övertag på Mikkel. Och vi ska väl komma ihåg att Ottosson inte var så bra under SM-veckan som han brukar vara. Han kanske har lagt upp det här med en formtopp inför VM han också. Ja, han har ju frångått sitt vanliga mönster att åka bra på SM för att sen dala på mästerskapen. Och nu åkte han ju inte sådär jättebra på SM-veckan och då får vi hoppas att det är tvärtom i år, att det går bättre här nu på VM. Här listan vid, för de bästa vid 1,6 kilometer när nu alla har passerat. Petrasek från Tjeckoslovakien hade 4.26 och då är ju de flesta med så att säga. Det mest anmärkningsvärda är väl Sevjetjärovs 4.38 egentligen vid 1,6. Ja, det är väl han som mest har fallit ur ramen dit upp, det kan man nog säga. Nästa intressanta passering vi har är Prokhorov vid 7,5. Han har varit ute i strax 21 minuter och Mogren har bästa tiden 22.28. Prokhorov öppnade en sekund långsammare än Mogren till 1,6. Här ser ni nu läget då vid 7,5 med en klar ledning för Mogren och sen ganska jämnt Sarkinen, 3 Dotsler, 4 Thomas Eriksson, 18 sekunder efter Torgny i det här läget. Torgny har ju en ganska rejäl ledning på 13 sekunder och där bakom är det ju som sagt väldigt jämnt. Och klockan går för Alexej Prokhorov. Vi är uppe i 21.40 snart. Schwander kommer före Prokhorov till och med. Han startade 30 sekunder efter. Har ni sett? Prokhorov går ju inte alls bra. Här kommer istället Schwander då. Och han kommer att få en bra tid. Han låg 3 sekunder före Mogren vid 1,6. Det verkar ha gått mycket starkt. Precis. Jag ser hur lång tid det tar för åkarna när de kommer runt det där hörnet och upp till märket. Jag har en liten riktmärke. Vanda, 22.25. Då har Mogren åkt ifrån honom med 8 sekunder upp till 7,5 från 1,6. Så allt mer klart att jaha, här var det alltså så att Prokhorov har passerat, att vi aldrig fick se Prokhorov i bild. Han har gått in på bästa tid 22.18. Och han var sekunden efter Mogren vid 1,6. Han har alltså gått 11 sekunder snabbare än Torgny. Ja, det är imponerande. Där har vi en som har gått mycket, mycket bra, ja. Det lät liksom lite för
för bra för att vara sant, höll jag på att säga, att Vanda skulle ha åkt om Prokurorov. Ja, det gjorde det faktiskt. Ulvang på väg. Han låg i 4 av 1,6 och har öppnat starkt. Han kommer att få den klart bästa tiden. Han kommer att få någonstans 2-0 till och med. 2-0-1 kan vi avrunda det där till. Då har han åkt drygt 20 sekunder snabbare än Tony upp till 7,5 och det är imponerande. Han ser väldigt lätt och fin ut i steget. Ulvang har alltså åkt fortare också än Prokhorov på den där biten. 10 sekunder fortare än Prokhorov. Vi spekulerade ett tag i att Karvonen, som är en bra hängåkare, skulle försöka gå i fatt Ulvang, men det lär han inte kunna göra om Ulvang går så här. Nej, inte när Ulvang håller det här tempot, då klarar han inte det. Dags för första varvning som vi får se här. Det är ju fler åkare som har varvat. Geir Holte har fortfarande ryck på Fauna från Italien. Ett litet tåg i spåret. Fauna har alltså 43-47. Fått vi något 43-42. Har alltså Potvinov passerat Fauner igen, låg efter honom förut. Mm. Och han har ju ögonkontakt med Fauner just nu och det lutar väl åt kanske att Potvinov kommer att åka ikapp med det lilla tåget på tre åkare som Fauner anför. Smirnov på väg, passerar 7,2 nu och ska fram mot 7,5 km passeringen och här kommer vi att få en mycket bra tid också på Smirnov. Han låg en sekund efter Ulvang vid 1,6. Men det är väl frågan om han inte har gått förbi honom nu. Vi ska se här när han kommer runt hörnet. De klockan hinner ticka. Här kommer han. Han kommer att slå Ulvang med några sekunder här. Det går 1.56. Han ser oerhört målmedveten ut. Han är alltså då 5 sekunder före Ulva. Har så gått 7 sekunder bättre än Ulvang dit. Karvonen passerade på 22.49. Nu är Thomas Eriksson på väg till Italien för att varva. Som för ögonblicket ligger 9 ute vid 7,5. Fattas det fortfarande flera av dem riktigt bra där ute. Thomas låg 2 sekunder före Fauner och han låg 7 sekunder före Botvinov vid 7,5. Har tappat mot Botvinov. Ja, det kan vara lite svårt för Thomas idag också. Han får göra helt sitt eget jobb utan kontakt med någon annan åkare. Och det kan vara lite svårt att hålla tempo själv kanske. Men det är ingen mans land. Thomas Eriksson är det här på en har. Marco Albarello på väg upp till 7,5 km kontrollen. 43-41,6 var det på Thomas Eriksson vid varvningen. På ledningen med en tiondel. Han har tappat nästan hela det försprång han hade till
Botvinov. Majbäck har gått in på 22:13 vid 7,5. Det var bra kört av honom. Jag hoppas att han kan hålla farten nu på sträckan in mot stadion där det är lite flackare. Han har ju gått då 15 sekunder, 16 sekunder snabbare än vad Torgny har gjort upp till. Ja, kommer ledaren vid 1,6 kilometer. Ja, han går ju fortfarande väldigt bra. Han kommer ju att ligga med bland de allra, allra bästa. Han håller tempot bra fortfarande. Men vi ska komma ihåg att det fortfarande är 22,5 kilometer kvar att åka. Albarello gick in på en bra tid också. 22:19 avrundar vi den till. Tappat cirka 25 sekunder på Smenov dit upp. Det klarar inte Majbäck som ni såg. 2:17. Går in före. Kororo på Albarello, ja. Vad var Giuseppe Tona på bästa tid här inne i stadion? Det har vi skrivit ner på gång. Det hörs ut i skogen. Låner 43-28 vid vallningen, alltså gått mycket, mycket bättre än Thomas Eriksson som tog en halv och fick. Efter Thomas tog en halv. 22:07, Kirin Smiemi. Han visar att han blir att räkna med idag. Är verkligen med i loppet, ja. De finländska åkarna lyfter fram av publiken ute i spåret. Det är mycket folk ute i skogen som står och hejar på. De hejar naturligtvis mest på de finska åkarna. Mirnok 21:56, Ulvang 22:01. Majbäck, nej, Kirvisniemi 22:07, Majbäck 22:13, Bele 22:17, Lokororov 22:18, Alvarello 22:19. Där har ni de bästa tiderna. Mogren just nu nya med 22:28 på hand. Kommer Sarkinen in för varvning. Åner har gått väldigt bra från 7,5 och in till varvningen uppenbarligen. 43:32 ser vi på Sarkinen. Kommer det ett litet tåg här igen. Där har vi det högsta startnumret, 25, Dotsler. Också åkt på Sarkinen. Han har gått jämnt med Sarkinen. Skiljer 3 sekunder mellan dem också vid 2,5. Också han tappat mycket mot Plåner. Ja, det är Plåner som har gått starkt den här vintern inte stadion. Det är Plåner som har gått bra, ja. Varningstecken vid Plåner där. I lång på väg. Det är inte han vi ser i bilden, han har inte kommit fram på vägen där. Där är väl givet. Ja. Men det blir inte någon särskilt bra tid på honom. Det rullar på snabbt. Det är jämnt där ute vid 7,5 km. Jaha. På 54 är 8 sekunder efter Thomas Eriksson. Det här är betydligt intressantare. Det är Vietjärov.
men han kommer inte att få någon bra tid. Nej, det vet jag och tror jag vi kan räkna bort idag när det gäller topplanteringar. Ja, det här är för mycket tid för honom att ta igen på de sista 2 milen. Han hade ju tappat oerhört mycket redan till 1,6. Frågan är vad vi har Bellman. Det var Bellman rent av som var med Evjatjärov där. Han bör i alla fall inte vara särskilt långt bakom. Han hade tagit in 13 sekunder redan till 1,6. Men det är inte Bellman. Nej, det är inte Bellman. Ågren kommer strax in i stadion. Vi håller ett öga på Torgny då. 22.52 på Devjatjärov. Han är alltså över minuten efter Smirnoff. Redan vid 7,5 kilometer. Ja, nej, Devjatjärov. Tung dag idag. Nu är Mogren på väg in i stadion. Bra varva. Nej, den långa utförslöpan. Uppe på höjden. Kommer snart ner i det vi kallar H0-kurvan. Nu är han där. Han kommer att ta ledningen i vattnet. Det ska han göra, eller jag får säga. Han var alltså klart före alla de som har passerat här också vid 7,5. Så om han håller stilen så att säga så ska han. Det ska vara intressant att se hur han har gått jämfört med Ploner. Han var 27 sekunder före honom och så blev 7,5. Ja. Så att han har nog tagit in lite grann på Ploner. Ja, han gjort. Han har gått bättre än Ploner. Han har gått bättre än alla de som har varvat hittills också från Ploner. Han har gått bättre från Ploner med cirka 13 sekunder inte varvningen. Nu är Ottosson på gång. Det blir 7,5 kilometer. Det var Mickels plats ni såg passera, men han fick passera utan att vi noterade någon tid. Då har Ottosson alltså närmat sig Mickels plats än mer kan vi utgå ifrån. Och 16 noterar vi på Ottosson. Då har han tappat lite grann. Det har han gjort. Mot sin fina öppning. Det har han gjort. Han är en sekund efter Majbäck vid 7,5. Och han går ju närmare 10 sekunder före vid 1,6. Mikkels plats gick in på 22.31. Här ser ni toppnoteringarna nu när alla favoriterna har passerat. Smirnoff i ledningen med 21.56. Ulvang tvåa med 22.01. Kirvisniemi trea med 22.07. Majbäck fyra med 22.13. Bellman i femma med 22.15. Ottosson i sexta 22.16. Bele är sjua med 22.17 och Prokhororov i åtta med 22.18. Här ser ni Lars-Gunnar Pettersson, den svenska damtränaren, som är ute och matchar pojkarna. Och nu ska vi titta på då varvning närmast, där Mogren alltså har bästa tid med 42.47 så här långt. Vad ska vi då tro att Majbäck ska kunna göra på andra varvet? Han brukar kunna avsluta här. Ja, han brukar inte tappa så mycket på slutet. Då är han bara med. Så att han känner att han är med i loppet rent psykologiskt. Så tror jag han kan göra något stort idag. Så jag kommer ihåg också att det är inte stora differenser som skiljer oss till 7,5. Det är Langley. Han har tappat förmodligen hit in till varvningen från 7,5. Han var 19 sekunder efter vid 7,5. Han har alltså tappat igen. Det är uppenbarligen så att den norrmännen ska hoppas på idag, det är Vegard Ullman. Det verkar så, ja, eftersom Mickels plats inte hade bättre än 22.31 vid
15 kilometer. 86 sekunder alltså ifrån Mirnos ledartid där. Här är listan just nu vid varvningen, men ingen av de här, möjligen Mogren undantagen, kommer att gå in särskilt högt upp i listan när alla har passerat här. Men det kan man inte säga. Toyny har ju en ganska rejäl ledning här inne vid varvningen. Prokhorov har varit ute i 40 minuter. Börjar speja upp mot vallen då. Så den tar en och en halv minut att komma in. Av sovjetåkarna. Nej, det är det inte. Jag tror det dröjer ett litet tag innan han är där uppe. Kommer någon nu? Där är han, ja. Tror jag. Nu kommer det två i blåa dräkter. Det är svårt att se vem av dem som det är. Men... Nu är klockan 40 och 52 ungefär. Och... kan han alltså gå in på en tid som är lite bättre än Mogren. Han var alltså 10 sekunder före vid 7,5. Jo, det är så att där Prokhorov, här ser ni honom nu, lidande. En långa, långa backen ner mot stadion på Kornhållskurvan. Han har 1,20 på sig att straffa Mogren. Det kommer han att klara. Prokhorov hade vi alltså på åttonde plats ute vid 7,5 kilometer, men det var ju väldigt tätt från Majbäcks fjärde och ner till Alvarellos nionde plats, skilde inte mer än 5 sekunder. Så att det är en man som kan slåss om placeringar högt upp som kommer här när Prokhorov är ångande. Sällskap med islänningen Eriksson. Hur ser det ut? Jag tycker det ser bra ut. Han har tryck i åkningen fortfarande och det är inte trött ut. 42 och 28. Då är han här 19 före Mogren, har alltså dragit ifrån 9 sekunder på, från 7,5 och in. Det syns här när man ser på Prokhorov och att det tar ordentligt för honom. Hans nackdel idag kan väl vara att han går så pass tidigt jämfört med sina konkurrenter. Det kan vara svårt för honom att få baktiden på slutet. En ganska jämn tendens mellan Prokhorov och Mogren. Han tar inte mycket, men han verkar ta lite grann hela tiden. Lite grann hela tiden, ja. Ulvang är ju en ännu intressantare tid att notera. Ulvang som var 17 före Prokhorov vid 7,5. Där är Vegard. Kommer att vara mycket mer före nu.
Ja, det kommer han att vara. Han har åkt starkt sista delen på banan här. Nu är det minuter på sig. Han står och glider länge. Han har börjat starta. Det märks att Ulvan har ett bra glid, för killen bakom honom gled inte fast på Ulvans skidor. Det brukar man göra när man ligger i tjugo bakom. Det var alltså 17 före Prokhorov och fick 7,5. 41,57 skriver vi nu. Det är alltså 31 sekunder före Prokhorov och åkte från honom med 14 från 7,5 och in. Ja tulossa nummer 50, Andy Grünenfelder, saapunut rinteessä. Han är 50 sekunder före Nordgren. 42.59 kan vi notera på Svanda också. Så han har passerat varmningen. Då väntar vi närmast av dem på Smirnov av de riktigt intressanta. Vart ute i 40 minuter. Kommer det är han på som vallen är uppe nu, på vallen nu, ja. Men det var frågan om inte han kommer att ta ledningen vid vallningen här. Han ledde alltså med 5 sekunder över Ulvang, men det kommer inte att skilja särskilt mycket väl mellan dem ens vid vallningen. Nej, de verkar ha gått ganska jämnt den här sista biten in mot vallningen. Och Majbäck då, var har vi Majbäck som startar 30 efter Smirnov? Inte till än. Det är någonting vitt mellan träna där uppe, men det är en röd färg på den dräkten tyvärr. Det var för mycket rött på den, ja. Vi vill ha gult och blått nu. Ja. Majbäck var 17 efter Smirnov i 7,5. Men det förefaller som om Majbäck har tappat. Han finns fortfarande inte till. Nu. Där kommer han. Då är Smirnov redan in i stadion. Och här är en som har bra glid också. Ja. Han har mycket fint glid, Smirnov. Först i 1.56,8, ja. Ja, det jag vet inte det. Mycket, det gör det inte. Jag vet inte, ja. Det tar fortfarande bra för Smirnov när han stakar. Stavarna bångar nästan under hans syn. Han tar inte ledningen med så mycket. Han och Ulvang har åkt ganska jämnt. Han har rent av tagit in lite grann. A new leader at the halfway point. Smirnov 41.52 followed by Ulvang. Här ser vi Majbäck på väg ner mot Hornåskurvan. 41.53 avrundar vi Smirnovs tid till. Och då leder han med 4 sekunder över Ulvang. Det var 5 förut. Ja. Det blir ett rasande spännande sista varv. Då har ju Smirnov den fördelen att gå på Ulvangs sida också. Får se vad det kan göra. Majbäck. Kommer troligtvis att gå in på tredje plats. Prokhorov 42.28 är det då han ska slå. Vad hade vi för skillnad mellan dem vid 7,5? Då ledde Majbäck över Prokhorov med 5 sekunder. Kommer att vara något liknande nu också. Kanske tappat något. Ja, det är marginellt. 42,24, nu är det 4 sekunder. Mr. Majbäck of Sweden, third at the halfway point. 31 seconds behind. 42,24, Majbäck låg alltså 4 vid 7,5 kilometer. Vi kan nu se här nere när Christer varvar att han blev erbjuden dricka, och jag skulle tro att den drickakontrollen kommer inte göra av med en enda centiliter, för det är ingen av åkarna som vill ha dricka strax innan den här jobbiga uppförsbacken upp till stadion. Jag såg här nerifrån förut när Smirnov lämnade stadion, så kom Majbäck in precis samtidigt. De var inte mer än 10-15 meter ifrån varandra.
kastade de blickar på varandra och bägge förstod väl då ungefär hur de låg till. Ja, det är ju ett sånt där ställe man kan ha för att hålla koll på varandra, så att säga. Alvarello som kommer in här var 6 sekunder efter Majbäck vid 7,5. Han var med i det där gänget mellan fjärde och nionde plats där det bara skilde 5 sekunder. Men vi lämnar då till 22,5 sekunders placeringen helt kort. Där vi kan notera Botvinov 1,07,03. Men han är ju ganska långt efter vid varvningen. Det är för närvarande på 16:e plats i varven. Men kommer att fylla ner ytterligare. Alvarello mot Majbäck då. Skillnad alltså 6 till Majbäcks förmån vid 7,5. 5 tonillen menee 5:nneksi. Han är 5 sekunder efter Majbäck i varvningen. De har också ungefär lika fort. Är det så att vägen ut så att säga är av den karaktären att det passar Majbäck lite bättre? Är det lite backigare på vägen ut? Ja, de första 2,5 kilometerna är det ju lite backigare och när de sen väl kommer upp till 7,5 så har de ju gjort det jobbiga på banan. Så att det kan stämma att det passar Majbäck lite bättre de första 7,5 kilometerna. 42,29 på Alvarello. Nu kommer Kievisniemi ner mot tonårskurvan och han har åkt mycket bra. Nu gäller det här. Det är en blivande bronsmedaljör möjligen. Majbäck 42,24 är det alltså som gäller där. Han var så mycket som 6 sekunder före Majbäck vid 7,5. Det kommer vara mer än det. Det kommer helt klart att vara mera nu. Harry har åkt mycket starkt på sista biten på banan och det är tydligt att finnarna har ett bra glid idag också. Han kommer inte att vara långt efter. Han kommer rent av att blanda sig i striden om de riktigt ädla medaljerna, den gode Harry här. Vilket sista varv det här kommer att bli. Gå in på tredje plats. 42,02. Han är då 22 sekunder före Majbäck. Han är 10 sekunder efter Smenov. Såg du här Eva-Lena när han gled in i stadion så var Kievisniemi den som gled bäst och längst utav alla. Ja, det är tydligt att finnarna har ett mycket bra glid också idag. Och jag skulle tro att de har vallat med samma vallar som tjejerna hade igår och föret är ju likadant idag. Jochen Behle, västtysken som också fanns med i det där gänget bland de 9 så att säga vid 7,5 har tappat lite. Han har 42,40 vid 15 kilometer. Det ser ni här. Här alltså ställningen nu med Smirnov 41,53, Ulvang 41,57 och Kievisniemi 42,02. Sen är det ett hopp på 22 sekunder. Majbäck håller än så länge sin fjärde plats. Kan någon hota honom? Det är i så fall möjligen Ottosson av dem som är kvar, vad det verkar. Ja, vi får hoppas att Otto har kunnat vända trenden som han hade mellan 1,6 och 7,5 till sin fördel nu ner mot varvningen. Vi trycker väl in Ottosson här. Det bara i 38,5 minuter och det fattas ännu en stund innan Ottosson ska komma. Men vilket rafflande sista varv vi kan få. Det är inga stora tidsmarginaler bland de 3 bästa missan. Nej, det är ju 2 grupper kan man säga på Smirnov, Ulvan, Kievisniemi och Majbäck, Prokhorov och Alvarello i nästa grupp. Det var alltså 10-tal sekunder mellan dem vid 7,5 och det är 10-tal sekunder mellan dem också vid varvningen. De går väldigt jämnt de där 3 också. Ja, det gör de. Och så har ju som sagt den sist startande mest fördel och det är ju det här fallet här i Kievisniemi som har de andra sidor att gå på hela tiden. Majbäck håller alltså fjärdeplatsen än så länge. Han har Prokhorov 4 sekunder efter sig, Alvarello 5 efter sig och Behle nu 16 sekunder efter sig. Mogren ligger 8 just nu och Thomas Eriksson 18 just nu till 15 kilometer när det fattas några åkare där.
Botvinov har fortfarande bästa tiden vid 22,5, men ska väl få släppa ifrån sig den till Ploner om allt går som tiden antydde vid 15 kilometer. Ja, nu det ser vi här också. Ja, han har inte sådär jättelång tid på sig. Nej, det har han inte. Nej, han kommer inte att klara det. Han var 13 sekunder före Botvinov vid varvningen. Så han tappat hit ut. Tydligt att börjar bli lite trött. 1.07.10 har Thomas Eriksson och 1.07.07 har Ploner. Då har Thomas Eriksson tagit in mycket på Ploner igen. Det är tydligt att Ploner har blivit trött. Kommer Ove Bellman. Riktigt velodromkurva där uppe i Hornålen. Är det också fanns med? På femte plats, ja, 22:15. Det var en tid som vi aldrig fick förut. Han hade alltså 22:15 vid 7,5. Och alltså där strax bakom Majbäck. Nu kommer Ottosson där uppe. Ottosson kommer uppe på vallen, ja. Och Bellman på väg in mot varvning. Vi ska jämföra Bellman med Majbäck. Har tappat lite grann. Och Christer hit in till varvningen. Det har han gjort. Majbäck håller sin fjärde plats också när Bellman passerar. Bellman 2:37. 13 efter Majbäck. Starkinen 1:07.34. Börjar se först ut han också. Han låg faktiskt före Thomas Eriksson i varmningen, men är nu 24 sekunder efter. Thomas har gått bra på vägen ut, tror jag. Ja, det ser ut så. Nu har vi Otto på väg in mot varmning. Då ska vi se. Har nog tyvärr tappat ytterligare mark. Det har han gjort, ja. Han kan inte matcha Majbäck. Ottosson har tröttnat. Oj! Sasaki, 1:06.39. Vid 22,5 kilometer. Ottosson, 42,56. Tilanteen tässä puolimatkassa. Har då tappat mycket, mycket. På 11 plats. Efter Majbäck. Det skiljer bara 3 sekunder vid 7,5. Han har alltså tappat väldigt mycket Otto. Ja. Men Sasaki vid 22,5. Hur hade vi honom vid varvningen? Han var 19:e man där. Han har ju gått som ett jehu ut till 22,5 kilometer. Ja, det måste man säga verkligen. Han var 10, han var i och för sig 10 före Thomas Eriksson vid varvningen, men nu är han ju 32 före. Ja. 31 före. Nej, det var det var. Ja. Har vi Bogren på gång efter 22,5? Han ska ju i alla fall vara långt efter Mogren, Sasaki. Mogren ska ha den bästa tiden här tveklöst. Och i och med att Ottosson har passerat så har alla de bästa, utom möjligen Petrasek. Men Petrasek har inte legat riktigt bra till någon gång under loppet.
sekunderna. Han ska ha passerat varmningen. Men först, låt oss se på Torgny i 22,5. Bättre för de flesta i den där backen. Ja, den är lite brantare än vad den ser ut att vara här på TV också. 1.05.43. Han leder med nästan en minut över Sasak. Ja, men han har bara tagit, han har inte tagit så hemskt mycket på Sasak från värmningen ändå. Det är tiotal sekunder då. Ja. Sasaki avslutar starkt. Gjorde ett fint stafettlopp i Ramsa och Sasaki, så han kan åka skidor. Mycket bra. Då gäller det då så småningom här. Vi ska snart ha Prokhorov. Eller snart och snart, men vi ska i alla fall några minuter har Prokhorov upp till 22,5 där ställningen just nu är denna med Mogren i täten. Men en summering vid varvningen säger att Smirnoff där alltså leder med 41,53 före Ulvang 41,57. Trea är Kirvisniemi 42,02. Med alltså tre man inom 9 sekunder. Christer Majbäck är fjärde man med 42,24. Prokhorov är femma med 42,28. Och Albarello är sexa med 42,29. Sjua är Bellman med 42,37. Åtta är Bele med 42,40. Nia är Torgny Mogren med 42,47. Och tia är Mikkelsplass med 42,53. Där har ni de 10 bästa. Jag skulle vilja se Åke Jönsson ute i skogen just nu när han matchar fram Vegard Ulvang mot sitt tätt eftertraktade guld. Men nu, om han nu lyckas på det. Det blir mycket, mycket intressant att se de här tre herrarna i täten. Ulvang, Smirnoff och Kirvisniemi passera uppe vid 22,5. Kirvisniemi var den som gick bäst från 7,5 ner till varvningen. Men det var marginella skillnader mellan de tre, så det är väl ingenting egentligen att fästa avseende vid. Nej, men han hade ju som synes ett fruktansvärt glid och det kan ju fälla avgörande på slutet om det gäller sekunder. Vi ska försöka, precis som igår, att knäppa en mellantid på dem uppe på vallen när de har 700 meter kvar för att kunna få en indikation där. Det är lite svårt att se åkarna där uppe, men vi ska försöka i alla fall. Vill du veta någonting om backhoppningen? Ja, gärna. Det är ju så att backhopparna tränar för fullt inför 90 meter ställning. Och det är bäst på träningen så här. Det då var väl ganska bra ändå med tanke på att han haft ett kraftigt öra och fortfarande har det. Men han är alltså full av optimism, den gode Janne. Igår hade han ju flyttat ner ett snäpp jämfört med konkurrenterna, men hoppat långt ändå. Eller i förrgår ska vi säga, när han hoppade. Var det inte så? Det var visst. Terje Langli har inte med den yppersta täten att göra. Går in på 1.06.53. Han är 1.10 efter Mogren. Huvudet börjar åka på sne på honom. Han ser lite fast ut. Mogren har alltså hittills den klart bästa tiden i 22,5. Men vi vet att Torgny låg 9 vid varvningen. Så att det är snart som det börjar heta till ute vid 22,5. Det är viktiga getingboet. Ska dyka upp där. Prokhorov går min klocka på. Han har varit ute i 1.03. Då ska nog han kunna komma där ute snart. Prokhorov som alltså var den vid 15 kilometer som närmast hotade Majbäcks fjärde plats. Och som har en supporter här i skogen kan vi förmoda. Ja, det ser så ut. Den ryska flaggan.
tillsammans med den norska och den finska. Vad tror du mer, Eva-Lena? Vad har vi mer för saker som kan, för faktorer som kan bli avgörande här på sista varvet? Hur pass får man vallan att sitta kvar i de här spåren? Ja, det är ju en viktig del i det hela. Om man har vallan kvar på slutet så att man kan stärka ifrån ordentligt. Det är viktigt att man har fäste ordentligt. Samtidigt då som man naturligtvis måste ha ett bra glid. Och som vi då har sett att Harry har. Sen naturligtvis vilken åk man har på slutet. Hur man åker och spurtar de sista kilometerna är ju viktigt. Och det talar väl också kanske till Harrys fördel. Vi vet ju att de finska åkarna har en förmåga att ta ut sig kapitalt då, som ramlar ihop av trötthet när de kommer över mållinjen. Så att det är mycket som talar för Harry Kivisniemi just nu. Vilken familjetriumf det kan bli. Ja, fast som sagt, det finns faktorer som kan påverka Kivisniemi i negativ riktning också. Vi får väl se vad som händer nu på andra världen. Här kommer nu Prokhororo. Passerar 22,2, har 300 meter kvar till märket. Och det är alltså Prokhororo som vi närmast ska jämföra Majbäck med så småningom. Här handlar det alltså, som det ser ut, om en strid om fjärdeplatsen. Därför att, vad tror du Eva-Lena, kan någon annan än Ulvangs nerifrån på Kirvisniemi vara med och slåss om medaljerna nu, tror du? Nej, det är tveksamt. När de har kopplat ett grepp på över 20 sekunder vid värmningen så tror jag det är svårt för någon annan att slå sig in. Ja, det är ingen annan som har någon dramatisk uppgående trend heller, vad nej, vi har sett. Nej, det är det inte. Men det blir någon av dem som inte vinner. En 05:20 noterar vi på Prokhororo. Då har han inte, han har inte dragit från Mogren mer än ett par sekunder från varvningen och ut hit. Det är kanske så att Prokhororo har börjat tröttna lite grann. Får se sen när Christer kommer. Ja. Nu trycker vi in 52 här på våra klockor. Det är Vegard Ulvang startnummer det. Han har varit ute i 1:03,5 nu. Men han var alltså drygt halvminuten före Prokhororov i varvningen. Det kan ju då möjligen vara ännu mera nu, så att vi ska räkna med en tid kring vadå, 1:04, under 1:05 i varje fall. Klart under 1:05, och här kommer Ulvang. Fortfarande pigg och fräsch ut. Springer med lätta steg upp på backen. Det är inte han som kommer här utan han är nere i svängen. Här nere kommer han. Här kommer Vegard, ja. Och han vet nu vad det är som gäller, så han ligger på ordentligt och kämpar in i det sista säkert. 1:04,36 noterar vi på Ulvang. Då har han ju dragit ifrån Prokhororo och ner. Han har dragit ifrån honom ordentligt. Det skilde 31 sekunder vid varvningen. Nu är det 44. Klar tendens. Alltså dragit ifrån 13. Nu har vi första man på väg in i mål. I alla fall första man som kommer att följa. Den här bilden har vi inte sett förut. Det här har åkarna ungefär 1 kilometer kvar att åka. De ska upp på vad vi kallar vallen innan de svänger ner mot målet. Uppe på den vall där vi ska försöka knäppa en mellantid åt er. Samtidigt som Botvinov är där så ska Smirnov nu snart närma sig förvarningen vid 7,5. Vi vill nog ha honom vid 7,2 snart. Här ser ni, 29,3.
uppe vid den lilla brasan där har vi vårt märke nerifrån stadion. VM-elden som brinner där. Den var inte tänd igår. Invigningen var ju inte förrän igår kväll. Så att när vi satt här igår så visste vi inte vad det där var för någonting. Nu har vi fått svaret. Ja. Botvinov glider ner för backen. Men intressantare ändå är ju Smirnov vid 7,5. Ja. Där Ulvang alltså har 1.04.36. Och där Smirnov kommer att ta ledningen. Ja. Smirnov har slagit till nerifrån 15 och upp här. 1.04.19. Nere med 27 sekunder nu över Ulvang och har kopplat grepet som det verkar. Det ska bli kul att se när Harry kommer hit. 17 sekunder. 17, förlåt. Just det, 17 sekunder leder Smirnov med där. Majbäck är näste man. Då är frågan om det är Ulvang som tröttnar eller Smirnov som går bra. Det ja. Vet vi kanske. När Kirvisniemi kommer dit. Botvinov har 7 sekunder före Thomas Eriksson vid 22,5. En 28,03,9. Thomas Eriksson som just nu ligger 10 vid 22,5, som inte var bland de 20 bästa vid varvningen Thomas, men han gick ju bra från varvningen ut till 22,5. Men nu kommer Majbäck. Prokhorov hade 1.05.20, men Majbäck, vad får han då? Ja, han har väl redan passerat märket. Nej, nej, men han har en betydligt bättre tid än Prokhorov. Drygt 20 sekunder för att gå av är nu. Vi sätter 1.05.00 tills vidare, tills vi får en officiell tid. Då har ju Christer gått bra, eller också vi kan se så som vi trodde att Prokhorov har tröttnat lite. Han såg seg ut. Ja, det är nog en kombination av de båda sakerna tror jag. Kommer Thomas uppe på vallen. Och han ligger 23 sekunder efter Botvinov. Då har han tappat lite på Botvinov då, ja. Alvarello. Alvarello var efter Majbäck. Men inte mer än 5 sekunder vid varmningen. Det här är också en åkare som är intressant att jämföra med Majbäck. Majbäck har nog dragit ifrån honom lite grann. Fortfarande inte kommit upp någon tid på Majbäck vid 22,5. Nej, där har hela tidtagningssystemet missat. Men helt vi håller fast vid våra 1.05.00 tills vidare på Majbäck. För det var i varje fall inte sämre. Nej, än det. Nej, det var det inte. Snarare kanske någon sekund bättre. Och då har han dragit ifrån Alvarello också. Majbäck har gått bra på utvägen de här gångerna. Ja. Hoppas att han kan hålla in nu ända hem. 1.05.27. Thomas Eriksson strax igår. Thomas Eriksson är i sista kurvan, ja. Vi håller ett öga på honom. Och så väntar vi på Kirvisniemi vid 22,5. Här kommer han. Han har en bit kvar upp till märket och det är nog Smirnov som har. Ja, han ligger kopplat greppet. Han ligger 6-7 sekunder efter Smirnov om jag hittade mitt lilla märke rätt. Men inte mer än 6-7 sekunder efter Smirnov alltså där. Och då kan det bli backarna och publiken. Nedförsbackarna, glidet och publiken som avgör här. Ja, det kan oj, bli. Det kan bli en rasande strid. Ja, möjligen hade jag lite fel. Möjligen ja, får han en sämre strid. Det. Jag tror att det ser ut som att Smirnov går mot segern idag. Oh ja, oh ja.
Det verkar så. Han står inte Ulvang. Nej. Han går in på en klar tredjeplats. 04.45, men det här betyder ju faktiskt att Majbäck inte mer än 15 sekunder efter Kirvisnebe. Nej, vi får hoppas verkligen att Majbäck tid, att vi har rätt på honom, och det betyder det ju att han har en uppåtgående trend i loppet. Ja. Skulle vara kul om man kunde vara med och fighta som bronsfinaljen. Ja, verkligen. Förra gången på VM 87 så kom han som gubben i lådan, och det var ingen som riktigt hade koll på att han låg så pass bra till som han gjorde och gick in på bronsplats. Thomas Erikssons tid i mål 1.28.29,7. Just nu tvåa efter Botvinov. Vad det gäller de här mellaneuropéerna som var med högt upp i början vid 1,6, så kan vi ju se ganska klart att de finns inte med bland de 20 bästa. Men en som har åkt jättebra på slutet är ju den här killen, Sasak. Ja, han har verkligen åkt bra. En stor överraskning idag. Han låg alltså klart före Thomas Eriksson i 22,5 och kommer också att slå Thomas. Märke. Kan följa honom här också, Eva-Lena, att han ganska snart kommer dit. Kommer snart, ja. Där ser jag honom, ja. Och han är då minuten före Thomas ungefär. Ungefär, ja, drygt. Gren har varit ute i 1.23. Ska väl relativt snart komma där uppe också. Ja, ska inte dröja allt länge. Gren var nästan minuten före Sasak. Vid 22,5. Ställningen vid 22,5 är alltså den. När det fortfarande fattas några åkare där ute. Smirnoff leder på 1.04.19 före Ulvang 1.04.36 och Kirvisniemi 1.04.45. Sen vill vi åtminstone ha in Christer Majbäck på preliminärt 1.05.00. Fyra är femma då är Prokororo 1.05.20. Sexa Alvarello 1.05.27. Sjua Mogren 1.05.43. Sasaki får ett intensivt publikstöd på vägen in. Jag tror att Christer har Thomas Eriksson hos sig där nere. Ja, Thomas Eriksson står här efter 30 körda kilometer och har fått vila några minuter. Och vad säger man då om Davidsson? Ja, det har gått skabret, men jag har fått lite hela tiden på de här flacka partierna. Det var lite motigt. Det var ganska bra med i början, men det märks att du har tröttat på slutet. Ja, jag har fått lite redan från början för att ligga med, tyckte jag. Signat till lite då och då, men det är inget utför, så man får aldrig vila riktigt. Och är man inte riktigt toppform, då måste man få vila lite. Thomas, det har ju snackats om att de här banorna skulle vara lite grann för lätta, men många väl verkar oerhört trötta och säger att man får jobba hela tiden. Ja, det är lite annorlunda banan vi var är vana med sådana här mästerskap. Det är ju inte så tungt just, det är bara här runt stadion, det är riktigt tungt. Den här är flacka partier och luttan och branta backen, men du får ju aldrig vila, det är därför vi visar jobbet. Vad säger du om Smirnoff som tycks gå mot segern, leder med 19,3 sekunder vid 22,5 för Ulvang? Ja, jag tippar att han ska bli farlig idag och sen Ulvang. Han verkar ha riktigt form nu, så
barnen har fast, då ska ju den inte passa andra riktigt. Men när man är form så då åker man jobba på flacka till. Då går tiden fort om man är lite trött. Sovjetåkarna har ju sagt det att vi har nog ingen chans i Lahtis för att det är inte vår typ av bana. Nej, de skulle ha lite mer upp och ner, men det är ju inga farliga utförare heller, så de kanske står på benen i det i år. Och Majbäck tycks bli bäst i sen. Ja, Majbäck är verkligen bra form, så det är roligt att han får visa att han kan åka fort här. Mogri är också en ganska bra 3 mil. Vi är osäkra på hans form. Vad sa Torgny före loppet idag? Ja, det kändes väl rätt Gabriel, tyckte han, och han tror jag kommer mer och mer under här VM. Det är bra han fick det här loppet nu, för jag tror han vill ståla på den fria stilen. Mogren är på väg in. Nej, inte då, men han har varit ute och testat alla åt oss på tidigare på morgonen här, och han känner sig pigg i kroppen. Bara han får bort det hostandet så blir han bra folk. Tack Thomas, nu kommer Torgny. Ja, Torgny är på väg in på vad som kommer att bli den klart bästa tiden, ja. Han leder med 44 sekunder, är det så sagt, jag kunde mitt verkligen. Vi har också fått 1.26.38,1. Vi har också fått nu en officiell tid på Majbäck. 1.04.57 avrundar vi den till. Han är inte mer än 13 sekunder efter Kirvisniemi. 12 efter Kirvisniemi. Nej, han har åkt fort här inne från varvningen och ut till 22,5. Det är bara att hoppas att det håller i sig nu ända hem. Då kan det bli en tredjeplats. Ottosson passerar på 1.06.02 där ute. Då har han tappat. Men Oj, tänk om vi kan få in Christer Majbäck i medaljstriden här. Ja, det skulle vara jättekul, och han får säkert rapporter nu baktider hela tiden på Kirvisniemi. Och får man rapporter om att man hela tiden tar in sekund för sekund, så kan man pressa rejält mycket ur toppen, och det hoppas jag verkligen att Christer har all möjlighet att göra. Bellman har gått in på 1.05.20 vid 22,5, är då alltså 24 sekunder ungefär efter Majbäck. Och nu så när vi har Christer Ulfbåge och Torgny Mogren i bild, så kan vi väl också släppa in dem ljudmässigt, tycker jag. Ja, Torgny, vad säger du spontant efter loppet? Ja, jag tycker det känns bra. Ja, tycker jag kan lägga på ganska fint. Det känns bra i kroppen också. Så jag är nöjd med loppen, men jag vet inte, jag tycker jag flyger lite långt efter så att det ska vara riktigt bra. Du sa före åt mig att du märker vid 2-3 kilometer ungefär hur det här kommer att gå. Ja, men idag tog det lite längre tid. Jag var lite halvfeg. Sen där bort en 6-7 kilometer. Jag kände mig lite halvfeg, men sen släppte det. Så det har gått ganska bra ända till kan det bli 20 kilometer ungefär. Då börjar på bli trött igen och fick lite bakhalt. Du skulle ju inte åka den här 3 milen egentligen. Nej, egentligen inte, men jag tror det kan vara bra för oss en sån här riktig genomkörare nu då. Är det måndag som du siktar inne på nu i första hand? Ja, det är måndag som är stora målet. Och så 5 milen också. Känns det som om att nu är det på gång äntligen efter den där förbaskade svansen som inte var så bra? Ja, dagens lopp tycker jag själva kroppen har känts bra i åkningen. Men att jag kanske lägger lite långt efter, jag vet inte vad det kan bero på. Det är någonting då, men svårt att säga. Är du imponerad av Smirnoffs körning och Ulvangs och Kirvesniemi? Men där också Majbäck faktiskt nästan finns med medaljstiden nu. Ja, jag har tippat Majbäck nästan på medalj. Så att, ja, nej, det är väl inte några överraskningar precis. Utan det, jag hade ju Smirnoff och Ulvang som favoriter då. Så de ligger ju i topp också. Hoppas att du ingår i den skalan då på måndag. Ja, det får jag verkligen hoppas. Christer? Har du på? Ja, Eva-Lena. Kan du fråga Torgny vad de har vallat med idag? Vad har ni vallat med, undrar Eva-Lena? Ja, det är grundvalla och blått har jag på. Har du hört snack om att finnarna skulle ha hittat en ny supervalla, kallvalla? Ja, jag hörde det igår att de hade något special. Men man kan inte lita på alla rykten. Det går så mycket rykten så. Men om så är fallet så måste ni snabbt få tag på den. Man ser ju på Kirvisniemi skidor idag att de går oerhört bra. Ja, det är svårt att få tag i en sån valla. De första, den finns för alla, de är första som har fått tag i en. Då kommer vi aldrig få tag i en som släppte det igen. Vi får se hur det är med den här vallan. Det är någon troll då. Tack för att du har, Torgny. Varsågod upp i hytten igen.
Torgny som alltså ligger på åttonde plats när alla har passerat ute vid 22. Halva ligger på åttonde plats där ute. Alltså har väl någon placering där i trakten kan det väl bli till slut. Vi håller ögonen på Prokhorov uppe på vallen snart, Eva-Lena. Ja. Det är en... han som kommer i backen upp här nu, ja. Ja. Prokhorov ligger ju närmast efter Christer Majbäck, men ganska långt efter. Han ligger alltså 23 sekunder efter vid 22,5. Men Christer gick på förra varvet bättre på utvägen än på hemvägen. Att, vi vet ju inte riktigt. Och det är Prokhorov vi ser i bilden. Han passerar snart vårt märke. Där gör han det. Då är han 40 sekunder före Mogren. Han var 23 före vid 22,5. Har alltså åkt bättre än Torgny på vägen in här. Och inte så hemskt långt bakom Prokhorov ska ju Vegard Ulvang komma. Nej, han ska snart vara på gång. Och som sagt, jag skulle vilja se de norska ledarna i skogen nu. Om det inte är han som kommer där i svackan på väg upp i uppförsbacken. Vi tittar på Prokhorov, så håller Eva-Lena ett öga upp mot vallen där för att möjligen kunna urskilja Ulvang. Det är alltså olympiamästaren som nu är på väg in. Knappast mot medalj idag, men mot en bra placering ändå. Bort Mogren från ledarplats förstås. En 26.03,5. Får jag hoppa in med en intressant uppgift, Jakob? Ja. Att Majbäck går bra ut i skogen och vi är 11,5 kilometer förbi och i kapp Kirvet är det som tappar tydligt. Oj, oj, oj. Oj, det låter roligt. Det här blir spännande. Nu kommer... har vi Vegard in. Han ligger 55 sekunder före Prokhorov uppe vid mitt märke. 55 före Prokhorov där. Han var 45 ungefär före vid 22,5. Han har alltså dragit ifrån 10 sekunder på Prokhorov. Hur långt ska det räcka? Han var alltså 20 sekunder före Majbäck vid 22,5. Det är väl lika bra vi börjar jämföra lite med Majbäck här nu. Ja, det låter jättekul att Majbäck är på väg uppåt. Även när det gäller Ulvang så kan det kanske vara på sin plats att jämföra med Majbäck. Smirnoff. Ja, dröjer vi fortfarande lite upp på vallen. Ja, han får inte komma riktigt än, ja. Bra. Med medalj i sikte passerar Ulvang den norska klacken. En 25.03,6. Han slår Prokhorov med en hel minut. Går alltså ifrån ytterligare på vägen ner. Mutta vasta rinteessä Neuvostoliiton Smirnoff, joka on Ulvangia paremmin liitänyt tiensä. Snart var på gång om man tittar på klockan, men jag ser honom inte. Nu får vi in bilden och då går klockan på honom. Ska vi se om vi kan urskilja honom ute bland kranarna här. Det är förmodligen världsmästaren ni ser komma fram ur skuggorna här. Vladimir Smirnoff, som i så fall för första gången vinner en stor titel.
Han har varit hack i häl många gånger men aldrig fått vinna ett stort mästerskap. Hur ligger han till mot Ulvang? 10 sekunder före han. Inte mer ändå. Nej. Men det bör han ju klara hela vägen in. Men då har Ulvang gått lite bättre än Smirnoff från 22,5. För där skilde det 17. Ska ju inte Christer vara så långt borta heller. Nej, vi ska hålla ett öga på Majbäck också där uppe. Ja, det är riktigt svettigt det här. Nu kommer Christer där uppe. Då är han närmare Smirnoff nu än han var på förra varvet. Han är 8 sekunder efter Vegard bara. 8 sekunder efter Ulvang är alltså Majbäck där uppe. Då är det Kirvis Niemi som vi med spänning väntar på så småningom. Men först ska vi se Vladimir Smirnoff. Komma in. Han är inte inne på självaste upploppet ännu. Han kommer att klara Ulvang, men det kommer inte att bli med mer än ungefär 10 sekunder. Precis som det var uppe vid märket. Majbäck är inne i stadion. Ja, Majbäck är i hårdhållskurvan. Klarar den bra. Och Smirnoff går i mål på 1.24.56,9. Sträcker armarna i skyn och vet att han har gjort ett bra lopp och troligen kommer att vinna. Troligen räcker denna tid till en guldmedalj, men det är väldigt små tidsmarginaler bakom. Ja, är det för att vara en 3-mil så är det väldigt tätt. Och nu, Christer Majbäck, staka för allt vad du är värd. Det kan vara en bronsmedalj på gång för Christer Majbäck. Det skulle vara fantastiskt roligt för Christer. Han har gjort ett magnifikt andra varv, Majbäck. Där är tiden ute mot Ulvang. Går det fort för Christer? Hoppas på att det räcker. 1.25.09,8 tid. Han tog 2 sekunder på sin märkning i mål på Ulvang. Han har gått bättre än både Ulvang och Smirnoff på sista varvet, Majbäck. Hoppas verkligen att Kivisnimi har tröttnat. Vill ni ha ett litet snack med Majbäck? Visst vill vi det. Ska vi försöka? Hallå Christer. Får jag säga grattis till ett jättefint lopp? Ja, tack. Det gick bra. Hur det? Det är enormt vad du har kört på slutet. Ja, jag har känt bättre på slutet. Jag har kunnat slappna av åkningen mer. Så ser du hur långt det räcker. Ja, vi står och hoppas nu på det. Gör väl du också att det ska räcka till en bronsmedalj? Jag tror att Kirvis Niemi var som är. Ja. Och jag förstås också, men hur är det? Ja, men du har gått ifrån Kirvis Niemi lite grann på slutet, vad vi vet här. Du har ju tagit på både Ulvang och Smirnoff på slutet. Ja, jag har varit pigg på slutet. Får se då. Får man krokna Kirvis Niemi. Har du fått kraftigt då? Nej, ja, jag vet inte. Ja. Nej, det har väl bara kommit. Är det spännande att stå här nu då och vänta på Kirvis? Jo, det är det. Du ska gå och ta på det tycker jag så att du inte blir försynd. Det kommer vänta ju fler lopp i veckan. Majbäck är alltså bara 13 sekunder efter Smirnoff. Och här har vi nu Kirvis Niemi i bild. 1 kilometer från mål. Ja, han har 30 sekunder kvar upp till mitt märke på Majbäck. Ja, då undrar jag. Jag tror det kommer att bli så att Christer kommer att ta en bronsmedalj idag. Den där backen är nog alldeles för lång tycker nog Harry just nu. Oha, vad har vi för tid uppe i elden på Majbäck? 1.23.45. 1.23.45. Det kan jag med all säkerhet säga att Kirvis Niemi inte klarar, för den är ute nu. Han är inte framme vid mitt märke än. Det fattas några sekunder här. Det fattas ganska många sekunder för Kirvis Niemi. Han kommer inte att slå Christer Majbäck. Han är mer än 20 sekunder efter. Finns det någon annan som kan mota? 25 sekunder efter igen. Då tror jag vi kan lova att det kommer att bli en bronsmedalj till Christer Majbäck. För Bellman var väl allt för långt efter vid 22,5. Ja,
med tanke på det Christer sa att han har känt sig pigg på sista varvet, så tror jag inte det finns någon som kan hota honom nu. Alvarello har varit före Mogren hela vägen, men slår honom inte med särskilt mycket. Nu är Kivisnevi på väg ner, den långa utsläpparen. Publiken är något dämpad. Frågan är om de inte förstår hur det här ligger till. Det är nog så. Den sakkunniga publiken här i Lahti skidstadion förstår att det blir svårt för Harri Kiviniemi att klara en medalj idag. Det var åken som tröd för Harri idag, tror jag. Han matchar till rutan mot Ulvang. Nu får vi en Majbäck istället och det kommer inte alls att gå därför att nu är den tiden ute. Han kommer att bli fyra idag. Han kommer att slå Prokhorov och han blir fyra om inte Bellman blir det. Ser han blir till och med passerad på upploppet av Bele. Bele har också gjort ett mycket bra lopp idag. Och han som hade ledningen ut med 1,6 km. 1,25,36,6. Och här kan vi se att han får stryk med 25 sekunder av Christer Majbäck som har gjort ett magnifikt sista varv. Ja, det har han verkligen. Och som jag sa innan, när man får höra då att man tar sekund för sekund och Kivisnevi får höra att han tappar sekund för sekund, så kommer det mycket psykologi in i spelet och ofta utgången blir som den har blivit idag. Och nu är det alltså en enda man som vi är lite oroliga för och det är Bellman. Men han var alltså 24 sekunder efter Christer vid 22,5 och så som Christer har gått på slutet så ska inte Bellman kunna rubba det. Nej, det tror jag inte. Och vi hörde ju själv att Christer sa att han tyckte själv att det hade gått mycket bra på sista varvet och jag har svårt för att tänka mig att det finns någon som kan åka fortare än honom när han själv tycker att det har känts bra. Och Mogren som just nu ligger sjua kommer alltså förmodligen att bli åttonde man. Thomas Eriksson ligger just nu sextonde. Kommer väl att dala någon placering till. Här ser ni Harri Kiviniemi och klockan har vi slagit in på Bellman då, nummer 73. Harri Kiviniemi gjorde ett väldigt fint handlapp. Och vi spejar och spanar uppåt vallen. Tack, vi har 20 sekunder till nu. 20 kilometer, men sen blev jag trött och det var hårt sista tio då Christer började åka snabbare och snabbare hela tiden och jag hade ingen chans mot honom. Vinner det i alla fall bra och var länge på en tredje plats, men att droppen är inte riktigt till att ja, men det är ännu 15 kilometer kvar och hoppas att det går. Hoppas ni kunde höra lite grann av den intervjun med Harri Kiviniemi som gjordes på svenska. Tackar så mycket för att vi fick se och höra det lite grann i den svenska televisionen. Och Bellman är alldeles för sent ute. Han har nu en halv minut sämre tid än Christer Majbäck. Så att åt Christer tredjeplats borde inte göra någonting idag. Smirnoff, Ulvang och Majbäck kommer alltså att bli medaljörerna. Här kommer Deviatjarov först som ju inte alls har varit med i det här loppet egentligen någon gång. Som har gått lite bättre på slutet då möjligen. Har Bellman passerat där uppe? Bellman har passerat och han är 37 sekunder. 42 sekunder efter Majbäck. Och det visar ju att Majbäck också jämfört med Bellman har åkt fantastiskt på sista varvet här. Ja, synd att det inte var 35 kilometer idag. Ja, visst. Han är alltså inte mer än 12,9 sekunder efter Smirnoff som vinner guldmedaljen. Ja. Och med den uppgången som Majbäck har haft under loppet så hade det varit lite längre så hade han nog tagit dem allihopa.
Det skiljer alltså 31 sekunder mellan dem efter halva loppet och det skiljer knappt 13 i mål mellan Smirnoff och Majbäck. Och då är väl Smirnoff ändå den som har gått klart gått näst bäst av tätmännen. Ja. På sista varvet. Slår man ut en lista på sista varvet så har ju Christer vunnit den överlägset. För att Ulvang och Kirvis Nemi har båda tappat betydligt mer än Smirnoff har gjort. Så stor skillnad till 1.25.53. Komma noll på Ove Bellman. Christer har tagit 2 sekunder på honom sista 100-talet med. Han går in på femte plats. Hittar ner Prokhorov till sjätte. Här har vi en ganska trött Paul Gunnar Mikkelsplats, ja, som heller riktigt kom in i det här loppet någon gång. Nej, han har aldrig varit med riktigt från början. Och som vi sa innan, den här banan är inte riktigt hans typ, utan han gillar mer när det går brant upp för och brant ut för. Vi trodde inte riktigt att det var Majbäcks bana heller. Nej, han sa ju själv som sagt på presskonferensen att han tyckte inte om den, utan att han ville ha mer upp och ner. Men sen sa han i nästa andetag också att är man i form så spelar det ingen roll hur banan ser ut, och att han är bevisligen i mycket bra form. Vilken plats står inte Mogren. Torgny ligger kvar på 8:e plats. Han står däremot Thomas Eriksson. 1.26.41,1. Här har vi Ottosson på ingång. Kan jag försöka få en pratstund med Kirvis? Gärna det, gärna. Om det går, han har 3, 4, 5 mikrofoner framför sig här nu. Men vi ska se om vi sticker fram mikrofonen till Harry och säger gratulerar till ett bra lopp. Ja, tack så mycket, och måste gratulera Christer för hans jättebra lopp. Var tröttade du någonstans? Du orkar inte hela loppet ut. Ja, 2 mil orkade jag, och sen blev jag så trött att jag hade ingen chans på sista mil. Trots att du, som vi såg, hade fantastiskt fin tid under skidorna. Ja, men hade ganska mycket bakhalt. I början hade jag bra fäste också, men i slutet blev det hela tiden mer och mer bakhalt. Fråga dig här, det ryktas om att ni i Finland har tagit fram en ny supervalla som är hemlig. Är det sant eller inte sant? Nej, det är inte sant. Jag tror att alla brukar samma vallor, men kanske det ser ut så, för vi åkte så dåligt i början av säsongen, och då vi också orkar nu staka för utförset, ser det mycket bättre ut. Nej, ryktet kom ju igång efter inte minst din frus framfart i spåren igår. Ja, hon åkte fantastiskt lopp, men jag väntade på segern, men inte med så stor marginal. Vi får se. Tack, du återkommer senare i veckan, Harry. Tack ska du ha för att du anställde upp några sekunder. Får jag också säga det att ett kort samtal med Vladimir Smirnoff gav vid handen att han faktiskt inte hade trott på seger alls. För att han har ju inte lyckats i de vinna i de stora mästerskapen tidigare, så han trodde inte på det den här gången heller. Men han var oerhört glad när han stod i målfållan där borta, och han sa också det att han hade superfiler. Det har man naturligtvis när man vinner. Sen ryckte de tag i smeren och så försvann han. En hord av journalister och fotografer i hälarna, som det brukar vara här nere i målfållan efter ett lopp när ettan, tvåan, trean ska intervjuas och fotograferas. Ni förstår själva vilket myller det har varit här nere. Ja, mer kan inte jag säga härifrån just nu. Tack så mycket, Christer. Om du har någon chans att i vimlet hitta bronsmedaljören igen så är du välkommen. Men han kanske har försvunnit för länge sedan. Ja, jag kan ju göra ett försök. Ja. Vet du den här sladden, va? Det räcker bara 20 meter. Jag lägger ifrån mig hela köret här nu då. Ja. Och sticker bort det så. Ja, gör så. Ja, får vi se om vi kommer tillbaka. Välkommen igen. Hej då.
Smirnoff, Vladimir Smirnoff segrar alltså, och Eva-Lena, det är nästan som man tycker att det är lite roligt att Smirnoff får vinna till slut. Ja, han har ju kämpat nu i några år och varit tvåa och trea många gånger, men det är pricken över i som har fattat, så den fick han idag. Om än med ganska liten marginal måste jag säga, han vinner bara med 7-8 sekunder och det är ganska lite för att vara ett tremilslopp. Överhuvudtaget så var det ju relativt små tidsmarginaler. Vi har 5 åkare inom en minut och de 3 första inom 13 sekunder. Ja, det har varit ett jämnt och dramatiskt tremilslopp. Och om vi ser till VM 87 när Thomas Wassberg vann, så vann ju han med 1,5 minut. Så det är stor skillnad mot det loppet. Ulvang som silvermedaljör är ju heller ingen överraskning. Nej. Det tycker inte jag heller, och han kommer säkert att ligga i sängen ikväll när han ska somna och undra vad han har tappat dessa 7-8 sekunderna när det var så nära. Ja, det är ju faktiskt så att Ulvang också är en sån där kille. Om hade han vunnit hade vi nog sagt likadant som vi sa om Smirnoff. Det var kul att Ulvang fick vinna till slut. Ja, han har också varit med och kämpat och varit 2 och 3 många gånger, men han saknar den riktiga pricken, och jag tror att han helst av allt under VM hade velat haft den idag, eftersom norrmännen inte har vunnit någon gång på 3 milen. Och nu när han var så här nära, så även fast han säkert är nöjd med sitt lopp idag, så tror jag att han grämer sig lite grann. Det är som förgjort för Norge när det gäller 3 milar tydligen. Ja, det verkar så. Det är konstigt, men det... Och Christer Majbäck har en förmåga att pricka in toppform till stora mästerskap. Ja, han gjorde ju om samma bedrift idag som han gjorde för 2 år sedan i Åbestad under 3 milen där. Och det är... mycket stark prestation som Christer har gjort idag, framförallt på det sättet han genomförde loppet. Han gick ut, var med hyfsat i början, men inte riktigt ända upp i toppen för att sen komma på slutet. Det tyder på att han är i bra form och att vi kan förvänta oss mycket av honom på 15 klasser. Ja, det var ju faktiskt så i varvningen att vi sa att nu går medaljerna till Smirnoff, Ulvang och Irvisnjäk. Ja, tendensen i loppet vid varvningen var ju den att de drog ifrån, men därför är det extra roligt tycker jag att framförallt att det kommer en svensk och snuvar en finländare på medaljerna, det är ju alltid trevligt. Vi har Torgny Mogren på 9:e, Ottosson på 12:e och Thomas Eriksson på 21:a plats. Ja, jag tror inte att någon av dem är 100% nöjda med sin insats idag. Vi hörde ju Torgny säga att han tyckte själv att det hade känts bra i kroppen och så vidare, och han behöver kanske det här loppet för att komma igång till de övriga loppen, och jag tror han blir farlig när vi kommer in på skating-sidan här i VM. Att Otto inte lyckades idag, det är lite synd. Han ja, jag hade helst sett att han, och det hade han säkert själv också gjort, att han hade kommit lite högre upp, och jag tycker det är lite synd om Otto att han inte får lyckas i den stora mästerskapen. Möjligen är han inte riktigt i samma fina form som han var förra året. Nej, det verkar inte så. Han lyckades ju inte speciellt bra på SM heller. Så att, men vi får hoppas att det här loppet gör så att formen kommer nu. Det kan ju ofta vara så att det behövs ett hårt lopp för att formen ska komma. Högst upp på prispallen går nu Vladimir Smirnoff. Silvermedaljör på OS förra året. Bronsmedaljör var han också då. Men nu äntligen guld alltså. Den känslan som han har inom sig nu, den är nog obeskrivbar. Vegard Ulvang som var 3:a i OS blir 2:a idag. Dags för honom nästa gång. Han tar ett steg i taget. Ja. Får hoppas det. Så långt, alltså samma folk som stod på pallen i fjol också då. Det är ett mycket glädjande för våran del då att Christer Majbäck det är ju en jättefin start för Sveriges spel på herrsidan i VM med tanke på att Gunde Svan inte åt. Ja, verkligen. Och med tanke på de positiva rapporterna från svensklägret angående Gunde, att han är fit for fight på måndag, så kan vi förvänta oss mycket av den svenska truppen tror jag. Att vi dessutom har en kille som heter Lars Håland som väl matchade Majbäck under SM för inte så länge sedan, men som haft problem med en handled och därför inte kunnat göra, men som är mycket bättre. Ja, han kommer säkert att dyka upp här senare i veckan, och som sagt, han har kapacitet att vara kring Majbäck han också, så att
Det är bara hoppas att han får till det också. Ordentligt också. En titt lite på 10 bästa listan då. Smirnoff, Sovjet, Ulvang, Norge, Majbäck, Sverige, Kirvisniemi, Finland, Bellman, DDR, Prokhorov, Sovjet, Albarello, Italien, Bele, Västtyskland, Mogren, Sverige och Mikkelsplass, Norge på 10:e plats. Bele som tvåa är väl överraskningen? Ja, som 8 menar du? Ja, det menar jag. Ja, det är en överraskning att han höll hela vägen. Han öppnade ju starkt 1,6 och ledde tillsammans med Ottosson där. Och jag trodde nog inte att han skulle hålla så bra som han gjorde. Det måste jag säga. Det är imponerande av honom. Han har varit med i många år och öppnat starkt i många lopp för att sen trilla tillbaka ordentligt. Det är roligt att lite andra åkare och att lite fler länder än de etablerade